Helsingborgs Hem är ett fastighetsbolag i, givetvis i Helsingborg med 12 000 lägenheter. Vi är Helsingborgs stads största lägenhetsvärd eller fastighetsägare. Mm. Vi jobbar just nu i en spännande tid med IT. Mm. Vi står på gränsen till att digitalisera oss. Har jobbat med digitaliseringsfrågor ganska länge, men just nu så, så börjar vi ta de här stegen att plocka bort enkla arbeten, repetitiva arbeten och ersätta dem med en digital lösning. Mm. Det bästa exemplet på det är ju vår trapphustavla, digitala trapphustavla, som ska ersätta en manuell hantering av lägenhetsinformation och information till hyresgästerna. Mm. Mm. Så det är väl det som vi jobbar. Sen har vi ju en massa andra spännande projekt på gång som är i digitaliseringens tecken. Med mobilitet, med möjlighet att hyra cyklar, bilar och så vidare för att du inte äger en egen bil. Mm. Vi tittar på appar för att kunna lösa din vardag. Boka tvätttider. Se information om vad händer i mitt trapphus. Kunna titta på hur ser området ut. Vad kommer hända där och så vidare. Och så vidare. Mm. Så att, det är en mycket spännande tid just nu. Mm. Och man pratar ju mycket nu om smarta hem. Vi går mot att hemmen ska bli smarta i allmänhet. Mm. Vad tror du behövs göras i branschen i allmänhet kanske, men i synnerhet för Helsingborgs Hem? Hur jobbar ni med det? Alltså det som är viktigast just nu tror jag, det är att fastighetsbranschen inser att de måste bygga en infrastruktur. Mm. Jag tror inte fastighetsbranschen eller fastighetsförvaltare i stort ska göra det smarta hemmet. Det finns det fantastiska leverantörer som kan göra, men de leverantörerna är alltid beroende av en infrastruktur. Och det är där jag tror vi fastighetsförvaltare kommer in. Det är där vi ska göra. Vi ska bygga en infrastruktur som både är tillgång för hyresgästerna men även till leverantörer när det gäller smarta hem. Mm. Och med det menar jag att du ska som hyresgäst kunna hyra en lägenhet och i den ingår ett internetabonnemang. Det ingår en trådlös router. Ja. Så när du sätter foten innanför dörren, ja då är allting färdigt. Du bara kopplar upp dig. Du behöver inte fundera om du ska söka dit eller dit, om du ska ner på Elgigant eller något annat bolag och köpa en router. Utan det är klart. Och jag tror när vi har landat i det så tror jag det blir jätteintressant för kylskåpsleverantörer och spisleverantörer att säga, men vänta lite, här kan vi ju stoppa in en smart spis. För här har vi infrastrukturen. Och då tror jag att det smarta hemmet kommer ta väldigt stora kliv. För då blir det naturligt. Mm. Och hur når vi dit? Eller hur jobbar ni för att, så att säga, nå dit till att det blir som ett, precis, att internet blir som kabel-tv eller ett kylskåp, att det finns? Precis. Det vi gör just nu är att vi bygger infrastruktur. Vi måste landa i en infrastruktur som är stabil. För det är inte förrän då våra lägenhetsinnehavare kan lita på oss och leverantörer. Mm. Och det har fattats i branschen och det är det vi behöver bygga nu på ett smart sätt helt enkelt. Mm. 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 Vem tar den kosten då? Ligger det på hyra eller blir det på fastighetsägaren? Eller det kanske ligger i allas intresse? Alltså det ligger i bägges intresse och därför så tror jag också att kostnaden kommer att delas. Mm. Vi som fastighetsägare är ju jätteintresserade av det uppkoppla fastigheten, den smarta fastigheten. Mm. Vi har massor av system som vi vill styra men behöver en infrastruktur. Mm. Och lägenhetsinnehavaren vill ha sitt smarta hem. Så där tror jag det kommer att bli en delnad. Jag tror inte rakt av att hyresgästerna kommer att få betala för det här. Nej. Utan tvärtom tror jag faktiskt fastighetsägaren har så mycket att vinna på att ta den kostnaden. Därför att det innebär så att säga, minskade utgifter i andra led och i andra ändar av företag. Mm. Mm. Slutligen, om vi tittar fram 3-4 år, vad är Helsingborgs Hem då? Vad har ni fått på plats och vad jobbar ni med tror du? Då tror jag vi har ett koncept som innebär det jag kallar för det careless hyrandet. Alltså när du hyr din lägenhet hos Helsingborgs Hem så ingår allting. Idag ingår vatten, el och kabel-tv. Mm. I framtiden så tror jag det ingår vatten, el, kabel-tv och internetuppkoppling och en trådlös router. Mm. Därefter så är liksom, ja, då är ju alla vidare öppna och då är det bara pick and choose. Men det tror jag är det vi kommer att satsa hårdast på. Plus att vi kommer att jobba väldigt mycket med mobilitetsfrågor. Där du som lägenhetsinnehavare inte behöver äga en bil utan du ska kunna i ditt lägenhetsinnehav så finns det tjänster som innebär att du kan hyra cyklar, bilar eller vad det nu är för någonting. Och där som vi som fastighetsvärd faktiskt kan hjälpa dig i den
den verksamheten. Ja, men Rickard Mautsson, jag får önska dig lycka till. Tack så hemskt mycket. Tack ska du ha.